ersätta Sovjetunionen i uppgiften att erövra planeten. Så det är en diskurs från den dåvarande kanslern Per Rogen i Caracas. Då 95, han förklarar att Sovjetunionen misslyckades, förrådde idealen och intressena hos proletärerna i hela världen, och att det är då ett ansvar som föll på Amerika, för Europa var ett ruttet territorium. Det fanns inte längre några förhoppningar om att man skulle kunna kämpa för frihet där. Det var lönlöst, alla dessa retoriska fantasier och floskler. Men ansvaret skulle då åvila Venezuela och Kuba. Och vad har Venezuela bidragit med? En flod av dollarer från oljeindustrin. Och Kuba då? Att bygga buren. Kubanerna hade väldigt väl lärt sig av Sovjet hur man bygger en socialistisk stat. Under 60-talet hände samma sak, fast i motsatt riktning. Då var det en grupp revolutionärer oorganiserade som hade tagit makten, men de hade ingen aning alls om hur någonting fungerade. Så det är jättelustigt egentligen när Che Guevara blir chef för Kubas nationalbank. 59 eller 60 var detta. Och det första som han gjorde då var att han kallade till sig matematiklärare för att de skulle lära honom med liksom kvadraträtter och sådana där saker, ekvationer och så vidare, för att kunna ta itu med arbetet i banken. Och det var ju jättestort misstag. Det blev ju disaster, alltså. Det blev inflation och så vidare. Men i det dåliga huset hade Sovjetunionen bringat ordning. För de hade en metod. De hade en regeringsmetod att konstruera institutioner, och framförallt en metod utomordentlig förtryckarapparat, och reproducera bilder bättre än någon. De hade hållit på i 60 år och skapa Sovjetunionen, och folk sjöng alltjämt i nationalen och försvarade Sovjetunionen. Det var stora experter på att projicera visionen av staten. Mycket bättre. Det fanns inte sånt i västvärlden. Förenta staten hade inte utvecklat någon metodik som kunde sätta något emot Sovjetunionen, utan det var väldigt primitivt och underkastat de olika sådana saker. Demokratin har inte de medel som den behöver för att försvara sig egentligen, för de ideologiska slagen kunde de inte utkämpa. Men det var en stat som hade misslyckats, men de kunde ändå projicera den här versionen av en stat som var vid makten och hade allting klart. Och de hade då lärt sig att kontrollera att oppositionen med hjälp av Stasi och KGB. De visste hur man skulle instifta kommunistiska institutioner, inte för att samhället skulle få låta sina behov och komma till uttryck och sina vad de ville göra komma till uttryck fritt, utan det var en repressionsapparat som man hade för att hålla ordning på folket. Det var den sovjetiska organisationsapparaten, där fackföreningen hade en funktion, kvinnoföreningen hade en annan. CTC eller FEO hade en annan. Varje organisation, varje institution var ett högt institutionaliserat system. För att det inte fria eller segregerade institutioner som kan verka fritt, utan det är stall för att därför vara det som staten vill. Det var den funktionen de fyllde. Så där blev en symbios som växte, och till denna då fogades sen. Så att nu så ändrade fyra strategier. Först var det gerillakampen, och sen var det med hand i hand med Sovjetunionen kampen med armén, den kommersiella armén som skulle erövra, ja. Några länder i Afrika.
Och nu så skulle vi då få tillstånd erövring av Latinamerika framförallt genom att exportera socialismen 20 år. Baserat på den gamla leninisteorin att man skulle kontrollera och nazista en generalstrejk som skulle föra arbetarna till makten och så vidare. Hela denna fantasi. Och nu skulle man komma till makten genom val och genom att använda resurserna för den konventionella makten. Och sen när man väl hade fått makten så skulle man ägna sig åt att montera ner hela systemet. Och det var det Hugo Chavez ville. Så det blev en universellt modus operandi med hjälp av Hugo Chavez. Och Fidel då, han återföds. Han började om från början. Alejandro, Alexander stod och började om från nytt. Inte till häst och erövrandes planeten, men däremot genom att använda de resurser som chavismen erbjuder honom. Och när han känner igen att han har triumferat i Ecuador, Bolivia, Nicaragua, att alla de svårigheter som Ortega har haft för att konstruera kommunismen där i Nicaragua, men då känner han att han befinner sig exakt vid de mål som han har satt upp, som har varit nyckelmålen under hans levnad. Och vad händer sen? Ja. Vissa länder i Latinamerika blir allt fattigare. Det blir en förlängning av den orimligheten i den kubanska katastrofen. Och hur länge pågår detta då? Jo, troligen till dess att vi måste vänta till dess att det blir likvaka för kommandanten, för generalen. Han dör ju alla själv, men han har däremot själv begravt en massa andra. Han är väldigt, väldigt långlivad. Som alla de läkare som undersökt honom, många av dem har ju försvunnit. Och var det då de där läkarna som räddade livet på honom under alla dessa år, kan man fråga sig, för att det är väldigt bra läkare alltså. I december förra året så var ju Fidel Castro praktiskt taget död. Det är nästan inte ett skämt. Jag var på vippen att vi hade skrivit alltså redan dödsrunorna. Jag höll på i 20 år sedan ifall jag skrev dödsrunor över Fidel Castro. Men jag vet inte hur många jag har skrivit redan alltså. Och då jag lyckas aldrig komma till skott och få publicera de här med min oundvikliga landsman. Så när den här personen försvinner från scenen äntligen, då har jag intrycket av att, och det kan ni uppfatta som vem som helst som har fått ett visst intryck, för det finns ingen möjlighet att uttala sig med säkerhet om det här i de här spådomarna. Men mitt intryck är att allt finns på Kuba för att man ska kunna montera ner systemet. Det viktigaste, alla förutsättningarna finns där. Det viktigaste är den fundamentala demoraliseringen av folket. Det är väldigt svårt att kämpa mot en styrande klass som är totalt övertygad om att de sitter inne med sanningen, som har kontrollerat allting, med alla institutioner. Mot dessa är det väldigt svårt att kämpa, men ändå så är den rutten inifrån ideologiskt den styrande klassen, för de tror inte. Det var det som hände Carlos Lache, Roger, Robaina. Det händer varenda ministrarna och generalerna. De tror inte själva på systemet. De är intelligenta personer. Barnen som är intelligent kan inte tro på ett sådant system. Och det är klart att det kan finnas en annan dumskalle som tror på det. Antingen det, eller så är man intelligent och tror inte på systemet. Dricksvatten, elektricitet, bostäder, mat och transport är de fem pelarna som varje samhälle måste vila på från Timbuktu till Paris. Och det har man inte lyckats lösa i Kuba. På alla de fem punkterna så har den kubanska staten misslyckats. Man måste inte analysera så väldigt djupt. Man måste läsa Hayek för att kunna se att det inte